Hej och välkomna till Arnstrands husbilsresor. Nu har semesterskjortan på och vi är på väg söderut på våran sommarresa. Vi ska vara borta 4 veckor. Så det här är film 1 utav våra 4 veckor. Så vi kommer få lite uppdatering från vår resa. Vi börjar att åka mot Varberg. Så det är inte så långt, vi ska träffa ett par kompisar. Oj, det är Hans. Vad är det för hus? Vi ska träffa ett kompisar i Varberg och sådana. Sen går färjan om några dagar. Så vi har några dagar här i Höganäs, tror vi. Vi får se var vi tar vägen. Men häng på vår resa så får ni gärna prenumerera och kommentera och gilla och allt sånt där som ni brukar göra. Härligt. Välkomna. Då kör vi. Ja. Närmar vi oss Varberg. Ska ut på Jätterön. Campingplats. Allting pratar om att vi ska ta ett dopp. Jag är inte så jättesugen på det. Men när man sitter i husbilen och har alltså har AC så känner man ju liksom inte hur varmt det är egentligen. 19 grader ska det vara. Folk omkring bort så det är nog inte. Här finns en ställplats, vad heter den? Vi har ju då bokat plats på Jätteröns camping så vi behöver inte vara bekymrade över det. Färdigt. Ja. Den har tappats. Jag vill att vi får en ny väg utanför. Fallet där. Om vi hittar rätt sen. Då har vi landat på Jätteröns camping och det gick ju väldigt smidigt. Det var väldigt fina ställplatser här. Det är ju ställplatser med asfalt och gräs. Ut så. Stödbenen är på väg ner. Ja. Det blir bra det här. Var de snälla mot dig i receptionen? Ja, 2 små. Två små flickor. Det är ledigt bredvid oss. Ska vi gå bort till... Har du sett någon el? Vi ska gå bort till D6. Vi ska ha med oss 2 stolar för vi ska bjuda på lunch. Då tänkte vi presentera den främre delen i våran bil. Vi har en L-soffa med 2 bältade platser om man har passagerare med sig. Bordet är justerbart så man kan vinkla det åt det hållet och du kan dra det in och ut. Det finns två olika led på det där. Vi har en soffa här
med TV ovanför. Där TVn kan man fälla in och skjuta upp i skåpet. Om man har gäster som sitter här så vill man kunna luta huvudet bakåt och då skjuter man upp TV. Till denna har vi också, det är ett extra tillbehör som KB har, men en 5:e bältad plats. Då bygger man om här så kommer det ett ryggstöd som man sätter dit här och då får du en bältad plats här och har benen här. Så då kan man åka 5 personer i bilen, alla bältade. Förarmiljön är ju Mercedes som många känner till nu. Jättesmidig och god att köra. Vi upplever den tyst och god själva när vi kör med den. Stolarna är väldigt sköna, höga och sköna i allmänhet. Vi har extra tillbehör på den också, att vi kan ha kyla och värme i stolen. Det finns knappar på sidan här som man reglerar detta med. Så det är ju toppen faktiskt. Här ovanför mig har vi våran taksäng som går att fälla ner. Det gör man via panelen med en elektrisk reglage. I den finns också spottar som takbelysning. Extra belysning över stolarna som läslampor som kan tändas manuellt här om man vill. Vi har laddare för telefon. Sån här platta man lägger telefonen på. Ovanför matplatsen så har vi en stor taklucka. Som ni ser så är den rejält stor och släpper in mycket ljus om du vill ha ljus över matplatsen. Har du luckan uppe så kan du också ha myggnät. Du kan ha en sån här myggnätsgrej där. Och på kvällen så kan du stänga. Så. Skulle vi få kvällssol, men det borde vi få. Så det var därför vi tog den här hållet. Ja. Jag vet inte om det var ett misstag. Det blir bra. Allt hänger på vad de har för sol just nu. Sen tar vi nästa solfråga senare. Vi tar bord och sånt sen då. Ja. God morgon, god morgon. Det är söndag och vi är ute på våran semester. Nu måste jag bara vända här för att se hur illa det ser ut. Det var en liten överdrift för vi fällde just ner stödbenen och då åker ju allt vatten på taket ner. Så det ser värre ut än vad det är. Men skyfallsliknande regn har de lovat söder om Falkenberg idag. Så vi stannar i Falkenberg. Vi åker till Falkenberg nu. Tråkigt!
Väder. Det var ju 29 grader förra veckan. Vad är detta? Vi i Falkenberg och vi tänkte hitta en plats här nere. Om 200 meter sväng åt höger in på Blankagårdsvägen. Vi har stått här förut men fick inte plats på de platserna som var finast, tyckte vi. Så vi gör ett litet försök och det såg ganska tomt ut när vi körde förbi över bron. Sväng nu åt höger. GKs lager ligger där, kommer jag ihåg. Tyvärr väldigt tråkigt väder. Men Om 200 meter sväng åt vänster. sen ska du vänster där framme. Vägen in på Gröningevägen. Här har vi de första ställplatserna. Regnet gör ju inte någonting rättvisa. Men vi kör lite längre bort. Vad sa du? Ja, vi kör in bara här. Vi ska se vad det står där. Jag tror du ska upp till vänster där. Här ska du upp vänster tror jag. Se vad det står här. Men det är väl man åker väl och tar en plats inte alltså. Där är tömningsplatsen. Tillfälliga ställplatser 300 meter. Det fanns lite riktiga här också. Vi kanske nog köra bort tror jag. Måste nog göra det med den här nu. Ja, jag för mig det fanns här. Jo, men jag får också. Eller var de tillfälliga där vi hamnade till Du slut? är nu framme ditt mål. Här det ja. står. Här vill vi stå. Där är det liksom. Ja. Vi tar det här så vi tar på nästa. Nej, jag tycker vi tar här för jag tror inte... Eller? Det Ska finns kolla? en där. Ja, men kolla nästa kök också. Där är ju nummer 8. Här ska vi in med. Den såg ut att vara lite för liten för våran bil. Här står ju också en. Det här är ju finare. Sånt som man vill ha. Ja, de var finare. Men de är ju då upptagna. Men här finns någon sådär. Voilà. Ja, här har vi. Men då hamnar vi mitt i busken, men... Backar man in då eller? Det gör de inte va? De har inte gjort det. De andra har inte heller gjort det. Don't know how I can explain. 하루 종일 네 생각에 간절해 낯설어. 나 왜 이런 걸까? You're the cure to all my pain. 널 좋아하나 봐. 널 사랑하나 봐. 이제는 더 이상은 숨길 수 없잖아. 내일 더 아껴줄 거야. 안아줄 거야. We're meant to be. You can't deny. 내일 더 다가갈 거야. Nu har vi lämnat Halmstad och på väg till Höganäs. Och sen när vi har varit i Höganäs ett natt så åker vi ner i Danmark mot Rödby, Puttgarten. Och över till Tyskland. Nu ska vi stanna till på ett ställe som heter Vikens ställplats i Höganäs. Och ladda på cyklarna lite. Vad är det? En räv som gör. Mitt i diket innanför stängs. Levande. Levande. Han stod på beredd och så.
ska ladda cyklarna lite grann och så ska vi cykla in till Höganäs och titta lite närmare på Höganäs. Vi har varit i Höganäs flera gånger, men nu ska vi faktiskt kika lite närmare på Höganäs. Pekar du på nu? Bron från Julbrunna. Ja. Hej! Ja, vi kommer fram till Höganäs och vi riktar in oss på en ställplats. Som vi tänkte att vi ställer oss bara på någon ställplats som är billigt, för vi ska bara cykla in och se Höganäs, sen ska vi åka vidare imorgon. Men det här var ju jättefint. 100 kronor natten, 150 med el. Det fanns några få elplatser. Men kika här får ni se hur det ser ut. Vi håller på att packa ut våra cyklar och ska ge oss iväg. Men det är stora platser och det är en grön äng. Han har ställt sig lite fel där borta. Han ska stå framför stenen, men det har han inte riktigt förstått. Men bakom den så finns det en sån här elcentral. Så där borta kan man nog koppla in sig på el. Men annars, nu ser vi mycket plats. Jag tror det är lite så här pre-season. Det är 1 juli och folk har inte kommit ut på semester igen, känns det som. Det är positivt för oss. Vi har det så bra. Nu är vi oss in i Höganäs. Du har fastnat i filten också. Det är något möjligt skit. Allt möjligt. Nu måste man se till att den öppnar in. Så. Det är din. Det är din. Nej, det är väl din. Det är din. Det är min, okej. Det är min. Jag sa det nu. Fint det var. Thatched roofs. Even in Skåne. Byns bokskåp. Det är de pratar här alltså. Sorry? Ja. Jag har redan sagt att det är en camping. Okej. Då lämnar vi Lars Lerviks ställplats. Någonting heter det. Och åker mot Helsingborg för att vi behöver besöka fritidscenter där. Vi har ett litet problem. Som vi, inte problem, men vi behöver lösa en grej och Pontus ska få berätta. Ja, då är det så att vi får ingen 220. Vi laddade elcyklarna lite för länge igår där och så gick solen ner och så drog vi slut lite för mycket på batteriet så det stängde av. Kablar har en sån automatisk avstängning. När
närmar sig kritisk nivå i batteriet då. Så då höll vi på lite med det, så flyttade vi plats och kopplade in el istället. Ja, det var lite mäckigt igår kväll, men klockan var 12 på natten också. Men vi fick i alla fall igång elen så det laddade i natt. Men vi får inte ström i våra 220-uttag. Och jag har testat bytt kabel och vi har grejat med det där då liksom. Och den bara slår ifrån jordfelsbrytare i det här elskåpet som ställplatsen hade. Och våran brytare också i bilen slår också ifrån då. Så nu samlar vi upp kablarna och la in dem i garaget och åker vidare. Och då testar vi, tänkte åka in på fritidscenter och kolla innan vi lämnar Sverige nu. Jag pratade lite med KB i Trollhättan och de indikerade att det kan vara AC, att det är fukt. Något kretskort där liksom, som gör att den slår ifrån då, men det kan också vara något annat. Så att jag tänkte vi tar en snabb titt där och ser om de har något snabbt och bra att komma med det. Det kan vara gott att ha AC eller det kan vara gott att ha ström i våra 230-uttag. Så vi kan ladda elcyklarna och kan köra mikron. Vad är det annars vi ska göra? Ladda något mer. Eller eventuellt använda AC'n kanske. Om vi behöver. Ja. Så vi gör en test där. Kanske att funkar nu. Bara kanske var något fukt i kablarna eller någonting. När vi låg där. Jag vet inte. Förhoppningsvis så kan det varit det. Det var lite regnigt i natt här så. Men det kan också vara ett kretskort i AC'n och det var inte så lika roligt då. Ja, här sitter vi i Helsingborg och har problem. Vi kan inte ladda bilen. Vi kan inte... Jordfelsbrytaren slår ifrån. 230 jordfelsbrytaren slår ifrån hela tiden. Så vi kan inte få ström in till bilen. Imorgon går färjan till mellan Rödby och Puttgarten. Och vi står här i Helsingborg och undrar nu hur vi ska göra. Verkstäderna har inte tid att hjälpa oss. Vi försöker kontakta nu Uppsala där vi köpte bilen. Vi brukar få den servad i Trollhättan för att ha det närmare till Alingsås. Men nu ringer vi, och de svarar inte. Men nu ringer vi Uppsala för att se. Frågan är vad man ska göra nu. Om inte vi får någon hjälp med detta så kommer vi inte kunna ha någon ström. Vi kommer inte kunna ladda bilen, alltså ladda batteriet. Man löser ut för fordelen. När jag sätter i 230 så fort jag sätter i en 230 matning liksom, så löser den ut. Så vi har ju ingen ström i så fall på de här uttagen inne i bilen och den laddar inte heller. 230 funkar inte heller. Vi kopplar i 230. Då är vi på väg till Malmö fritidscenter för att se om vi kan få hjälp på någon verkstad där. Vi hoppas på det. Annars blir det svårt med vår Europaresa. Ja, då har vi varit på fritidscenter i Malmö och de hjälpte oss väldigt snällt. De har fixat, det var AC'n som var problemet. Förmodligen har kommit in fukt när det har regnat eller så. Så nu har han gjort den här delen i AC'n som man kan köra värme med. Som man inte använder egentligen för det funkar inte fullt ut ändå. Utan man har ju all värmen. Men just den delen som man kan köra värme med har han kopplat ur då. Så de är uppe på taket här och mäcka och grejer här och så har de fixat det. Så nu funkar det, så nu kan vi åka. Underbart. Härligt. Det är ju fantastiska besked. Vi kommer komma iväg. Det är ju, Han var så snäll. Han var så snäll. Underbart. Vi kommer aldrig glömma dig. Han hade en Concorde och åkte till Italien med och jag kände bara what? Ja, det var fantastiskt. Det känns ju som att han är dagens hjälte. Sen så kan man ju tänka varför kommer in fukt i en AC, en Dometic AC.
Han sa det att i vissa lägen det regnar åt något visst håll. Det låter ju lite märkligt tycker vi. Men åsen verkar vara lite känslig. Det var nästan det första de andra vi pratade med nämnde också. Att det förmodligen kan vara det. Liksom. Kylskåpet och AC:n, men i det här fallet så var det AC:n. För nu testar han den också va? Nu slår inte den ifrån eller? Nej, han har kört med el nu liksom. Jordfelsbrytaren slår inte ifrån. Så nu är det fritt för oss att fortsätta våran resa. Så nu åker vi in i Malmö och handlar lite. Ska vi göra? Ska handla lite grejer. Va? Jag kan inte åka in i Malmö. Nej, men vi kan åka... Oj, hur kommer vi ut här då? Ja, men han måste bara framåt. Okej. Vi ska i alla fall åka och handla någonstans för vi behöver lite bröd, vi behöver lite ägg och lite sånt. Basvaror, lite pastasås och så. Okej, då säger vi hej då i den här filmen, annars blir den alldeles för lång. Vi är jätteglada för att nu har vi en lagad bil. Eller lagad bil. Vi har elektricitet som fungerar. Följ med oss i nästa film. Nu åker vi mot Danmark. Jag sätter GPSen. Hej då!